Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Spyro och första spelet i Spyro-serien. Det är jag som är Danne och nu ska vi gå till värld 2 som är fredsbevararna. Vi får ju omkring i hela första världen och alla områden kring där och spöade till och med en boss. Och det gick ganska bra tycker jag. Det var riktigt kul att köra det här igen för det var så länge sedan jag körde det här spelet. Eller originalet vill säga. Och jag är så glad att de har gjort en remake på det nu. Så ni får se det igen. Och när det ser så galet mycket bättre ut än vad ettan gjorde. Eller vad det originalet gjorde, man säger så. Det är det för sig, när jag spelade det såg ut typ. Jag tänkte att det var så här häftigt. Nu ser man verkligen hur häftigt det är. Och man behöver inte ha en fantastin på samma sätt som jag hade då. Men jag är så sjukt taggad att fortsätta att springa in här. Och jag spelar ofta sin typ 2-3 episoder i rad när jag spelar in spel. Så jag har inte riktigt sett hur taggade ni är. Men jag antar att ni är taggade. För det här är riktigt kul. För jag är riktigt taggad på det här också. Jag känner att det är jätteroligt. Jag kommer att köra igen den här världen också tänker jag. Jag kanske gör det på 2 episoder den här världen i och för sig. Men det löser sig. Det bygger sig. Det spelar inte så svårt. Vi springer bara mysigt. Hej kompis! Jag vill ha en ny kraft snart. Titan! Hej Titan! Ja. Välkommen till fredsbevararna. Se hur vår skatt har blivit stulen och vänds emot oss. Nej! Ta tillbaka vår skatt, Spyro. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Uppfattat. Yes. Som på alla andra ställen. Fantastiskt. Ba! Femma! Ba! Åh nej. Åh nej. Oh, jag tror man ska göra någonting med dem där. Undrar om man inte ska vända den här så ska man skjuta med den. Vi prövar. Och så gör vi så här. In your face. With a can of mace. Ja, boink. Vi prövar också. Kan skjuta på någonting här borta. Vi prövar. Nope. Skjuta på den där. Nope. Okej. Det kan vara att det är en massa andra grejer. Lite här och där. Men där. För man ska använda de här. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Ja, vi gillar det igen, vad bra. Nej. Det är svårt att syra ibland, det var inte dåligt. Ska förstöra den här för det första. Nope. Kan här någonting där borta? Vi prövar. Når den där. Nope. Okej. Den här då. Man måste testa allting. Sån är jag. Skjuta den här. Jo, inte. Nope. Okej. Den där. Skjuta på dem där, nu är det på tälterna. Haha! Ursäkta! Ursäkta! Jag träffar tälten där borta. Jag kan nog bränna ner dem bara som de är. Viktigt, låter elakt. Och vi ska definitivt in i världen där. Men jag ska först skänta det som jag har lootat nu, som jag har fixat där borta nu. Och de bränna ner tälten, vad roligt. Kan jag göra någonting med här? Det ska jag inte göra. Jag trodde jag skulle kunna stå i någon anledning. Whoops. Whoopsie daisy. Det går in hit, det blir bra. Torra flod. Jag kan inte ens läsa den här texten på sidan. Ska vi se här. Jag gillade flygbanan, det var rolig. Går in i torra flodfåran. All right. Men för, jag menar, vi måste ju få någon sorts uppgradering sen. För det var, om det är så att man måste vara sneaky och duktigare på att flyga upp i ställen. För det var några ställen i förra världen vi inte kunde hoppa upp. Det vill jag se! Jag vill upp och kolla, jag vill hitta skatterna! Skatter! Det här bygger sig. Nu du! Nu ska vi kolla. All right, ska vi se vad som händer. Det är vi fortfarande så här, det är lite mer krigszon här. Vad är det för någonting? Ah! 10, right. Och vad är det? Kan jag inte? Ursäkta? Okej, hemligheter. Vi ska hitta alla hemligheter. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okej. Åh nej. Åh nej. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej, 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 nej. Åh gud. Och ingen muskel under. Ingen muskel under. Okej, så ta alla saker. Så. Vart är du? Bang! Bang! Där ja. Åh nej. Bang! Åh, nu du. Kom an. Kom an. Kom an. Du där. Du där. Nej! Bang! Okej, kom här, kom här, kom här, kom här.
Hang on up! Nej! Ah! Skräp. Haha! Ägget! Nice! Oh! Jag vet inte vad det innebär, men vi tog ett ägg! För det var någon som frågade efter ett ägg förut, men vi har inte lyckats ta det. Ah, så. Okej, okay, jag måste springa runt vidare nu, för det är inte säkert, jag kanske har missat någonting. Sen jag vill öppna de där dörrarna, men det kanske inte... Sagt, vi har inte kraft för det än heller. Vi hittar ägget i alla fall, det är bra. Okej, okay, så ska vi kolla här. Dit kan vi... har vi var... Dit upp kan vi inte gå. Nej, okej, okay, så ska vi hittat. För det är nog grejer uppe på höjden här man kan ta också, men... Ah! Ursäkta! Ursäkta, min herre! Bong, bong, bong! Du räddade Conan! Hej! Tack för att du befriade mig, Spyro. Det är okej. Okay. Du var inget tips då! Nähä, tack Conan! Du som är så pratsam med ditt eget program. Åh oh, nej! Bonk! Upp! Okej, okay, bra. Så här. Nu ska vi upp på höjderna, vet ni. Åh oh, nej, du! Bonk! Yeah! Okej, okay, kan vi hoppa över någonstans? Nej. Vi hoppar här. Ah! Ah! Där! För det känns som att jag vill... Här nere känns som att jag vill gå och hämta grejerna först. Åh, oh, det är så svårt att veta. För här känns som att gå runt. Så vi går den här vägen först, vi går den här vägen först. Hej kompis! Au! Hej kompis! Au! Au! Åh, min lilla kompis är borta nu igen. Ja. Jag vill bara att min lilla kompis kommer tillbaka. Det är min kompis. Bäpp, bäpp. Trollsländan, min vän. Men når du inte på det där sättet, inte. Så ja. Lätt som en plätt, som en pannkaka. Räddade Boris. Boris! Hej! Borra flodfåran belönar skickliga glidare. All right. Skicklig glidare. Ja då. Ja, men det ska jag säga. Jag är född för att glida. Ja då. Jag är född för att glida. Jag är en riktigt duktig glidare. Det ska vi glida. Wee! Hallå! Nu är du. Hadoken! Jag tog han. Ah, det ska vi säga. Vart ska vi glida härifrån då? Där och... Där? Nej, där kommer vi från återvän hem. Nej. Mig lurar du inte. Mig lurar du inte. För då ska vi dit och då kommer vi upp till samma punkt. Så det är bättre att vi får hit bort då. Tänker jag. Yay. Okej. För då kan vi fara runt, tror jag är smartast. Där ser det ut som att man ska kunna spränga upp kanske. Om man kan nå den där härifrån. Nope, med en kanon där borta. Tusan. Åh nej. Haha. För då ska vi gå under skatter. Skatter done. Yay. Åh nej. Yay. Åh nej. Yes. Åh nej. Nej, min kompis. Jag glömde bort att jag inte hade något extra liv. Men nytänder. Ja, men det är bra. Det är nytänder. Vi har mycket extra liv i alla fall, som tur är. Hur ser det annars ut? Åh, gud, vänta nu, vart är vi? Hur långt får vi, vänta, hur långt får vi göra om? Nej, det är inte så långt faktiskt. Det är bara... Åh, klara hela vägen? Ja, yes, bra. All right, det är lugnt, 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 det är lugnt. Wow. Ursäkta. Åh nej. Åh ja. Got no problem with this. Got no problem with that. Åh nej. Gud. Där är den kompis. Yeah. Ivor. Hallå där. Oh. Är det du, Spyro? Ja då. Är du den där unga draken som jag hört så mycket om? Ja. Ända sen du var en liten rökpuff har vi vetat att... Ni har vetat... Jag minns inte. Nej! Åh, jag tror han ska ge mig en komplimang. Mernep. Han har vetat någonting. Wow. Hör du? Just det. Just det, ja. Vi ska förmodligen upp dit på något höger. Det hade varit trevligt. Kan man hoppa upp på den här? Nope. Upp på den här. Nope. Kan vi bara tjuvhoppa på den här igen? Nope. Kan vi? Nope. Okej. Då fixar vi det. Åh, nej. Okej. Det är lugnt, kompis.
Åh nej. Jag vågar inte. Åh nej, jag vågar inte. Åh, ah! Oh, gud, yes. Du? Nej! Åh, oh, gud, jag bara var ner. Men hur kommer vi upp där då? Det är som så hög höjd. Kan man komma från insidan kanske? Någon som jag inte såg. Nope. Nope. Och här, oh, hej kompis. Pop. Jaha! Inga problem, mannen! Oh, där bak. Här ska vi se, det är typiskt hemlighetsställe. Nope. Det är bort. Jag hade fel. Ja, men så kan det gå. Här ska man verkligen vilja flyga ut säkert. Oh! Nej, dit bort når jag inte. Framförallt inte komma tillbaka. Kanske man var längre upp. Alltså, jag kommer definitivt inte tillbaka som sagt. Nu är det svårt läge alltså. Men den där når vi till. What? Ass. Skräp. Oh, tackar. Glömde jag bort. En liten peng. A little peng. A little gun. All right. Okej, så om vi bara hoppar lite längre. Åh, lite bättre. Åh, så ja. Oh. En liten draksaty. Det är väl fullt, det är en till extra liv tror jag. Den är sån här liten istället för en stor som vi letar efter hela tiden. Au. Eller när han flyger in i grejer, han bara Så blir det inget mer. Vad gör den där? Oh, alright. Lite firande, lite fyrverkeriande. Åh nej. Du. Au. Okej. För det som jag skulle vilja göra här är att hoppa dit bort. Oh, vi kan skjuta på den där också. Okej. Och vi har bästa. Åh nej. Nej, men vilken grej. Hur ska vi gå tillbaka däremot? Men det är... Au. Kan vi inte öppna den här alltså? Nope. Ah. Vi måste ha... Ja, det kanske går. Ja, det går. Åh, vad skönt. Vad tusan, då måste vi ha en nyckel eller någonting. Så antingen det finns en nyckel någonstans på banan, eller att det är en sån där grej som man måste ha en kraft till. Så bara, åh, nu har du alltid en silvernyckel i framtiden. Okej, inget. Du. Är vi samma ställe nu? Jag tror vi som sprang runt. Ja, för det var här vi skulle komma. Det var här vi kom åt om egentligen. Så då har vi utforskat som en chef. Det gillar jag. Det blir ganska bossigt utforskande här. Ja. Ge mig styrkan. En femma. Ge mig en femma. Bonk. Nej. Bonk. Dit upp vill jag också. Massa hemligheter. Kan vi gå över där? Kan vi gå över här? Nope. Där är i och för sig öppet. Vad innebär det? Där, kan vi gå nå dit? Nej, jag får upp en kant! Nej! Springa runt, tusan. Det går så bra! Au. Ja. Så bra. Okej, bra. För då tänker jag att vi... För det ska vara bra att försöka ta dem där ändå. När man ändå... Kan man hoppa från den dit upp kanske? Är det en sån grej? Nej. Men det borde räcka att man ska kunna hoppa därifrån. Det känns så konstigt att det inte ska... Hoppade jag upp i grejen som var i vägen där så... Nej! skräp. Okej, men vi kanske kan nå dem här i alla fall. Få en liten lunch för vår kompis. Så det blir lättare så. Sen tror man ska kunna springa in i de här eller någonting sen. Men jag, det är uppenbarligen, vi får väl gå inte det än. Det ska vara en sån grej som man känner man skulle vilja, bara man har möjligheten till. Så man får en liten boost. Så man kan göra lite mer hemligheter. Och det är det som, man vill bara veta någonting. För det är som så här, det är ingen som har sagt bara, ni kommer på ett tag låsa upp en grej. Eller något sånt. Man ska komma ihåg vissa saker.
Jag har så dåligt minne. Det är så irriterande. Men det är inga problem. Det är bara vi får utforska mer. Yay! Första världen klar! Det blir superbra. Det här var en längre värld sen, fast det var så mycket mer att leta på. Kolla vad mycket! 1000 hertaug. Det var poppa upp hur mycket som helst. Ja, det är kanske det som är grejen. För nu var vi riktigt duktiga på att utforska. Däremot tog vi långt ifrån allting, tror jag. Det var en värld vi har tagit allting på. Det var bossen. Men jag trodde att det inte var så mycket utforskat. Det var bara att ta ner alla gubbar och hitta alla grejer för sen av. Pew! Så blev det lätt. Lätt som en plätt. Som en pannkaka. Hej kompisar! Bonk! Skojar bara, vi är inte kompisar. Åh nej. Bonk. Bonk, bonk. Hej kompisar! Åh! Vi jämmer sig där inne! Åh, där blir det nästa värld, okej. Okay. Coolt. Undrar hur mycket vi behöver här för den då. Upp. Yeah! Tackar! Oh. Så kolla, vad behöver du? Magiskaparnas värld är avlägsen och mycket fort. Om okay. Du hittar 1200 stuna skatter tar jag kanske med dig dit. Det är det man ska ha cashen till. För nu har vi ju ganska mycket sånt redan. 1200 stuna skatter. Magnus! Hej brorsan! Spyro! Ja! Sparks har jobbat hårt Sparks. För att rädda dig. Kom ihåg att hålla honom stark genom att mata honom med fjärilar. Ja, men självklart. Sparks. Se om jag kommer ihåg det nu då. Det kommer jag aldrig komma ihåg. Sparks! Isgrottan! Det kommer bli svårt att känna direkt. Whee! Åh, vad spännande. Sparks! Jag gillar att alla pratar med den här rösten. Jag skulle kunna göra en sån röst, ska du se. Hejsan hoppsan. Åh, draken Magnus. Fantastiskt. Han var ju cooling. Upp, nu kommer jag. Ska vi se hur mycket jag dör i skottan. Hur mycket halkigt det är. Jag kommer inte ihåg om det var så mycket sånt i det här. Kanske är lite halkigt ändå. Hallå. Ja, lite kanske. Inte jättemycket. Wow. Den här banan var ju galet stor ju. Wow. Okej, men det är lugnt. Kom igen, Sparks. Oh, hej kompis. Boink. Varför tror jag ens att de ska tåla? Jag tror alltid att de bara, men jag kan springa in i dem. Så bara, nope. Jag tror säkert det kommer vara någon, du. Hej, hej. Ulrik. Hej, Ulrik. What up? Du har blivit stor som All right. Du rusar på de där stora fienderna. Vänta lite grann bara en dag. Ska vi se att jag kan brö. Alright, ska vi se. Där var en 10 rakt av. Inte illa. Hej gabbis. Boink. Okej. Boink. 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 Jaja. All right, vi måste ändå försöka fånga så mycket som möjligt. Det här verkar ganska rak linjad bana ändå. Så kolla lite på kanterna bara för att jag är van att hitta skatter på det sättet. Men jag tänker att det känns ändå som det är ganska linjär ändå. Hör du? Nej. Jag ska upp här uppe. Nej, lurar ni inte så lätt. Ni kan försöka. Försöka duger. Men pengarna är mina. Geet. Upp. Yeah. Tackar. Den till sån. Wow. Det var för mat i den, okej. Okay. Schysst. Jag som så gärna ville rädda det. Todor. Vilken cool drake. Några stora gnorker längre fram har pansar. Åh nej. Skrotten kan pansar göra deras fötter mycket hala. Aha. Bra tips. Du kan bara säga rakt ut att jag ska putta dem också om du vill, men det går bra det där också. Kan jag ta dem här? Kan jag få dem här? Kan jag... Får jag inte ta dem för? Vad tunga jag dutta i dem. Jag förstår. Vi ska dutta den här killen. Kolla nu. Är ni redo? Är ni redo att dutta i honom? 3, 2, 1! Dutt. Dutt.
Man duttar ner honom. Oh, de där är läskiga. Bonk. Det går så himla fort att dutta bort alla. Vill man hoppa ner här eller? Jag tror inte det, jag tror att jag känner mig lurad. Eller? Nej. Nej. Ni försöker lura mig bara hela tiden. Jag tycker jag inte är okej. Yeah. Kolla, det är hela tiden skatter. Det är fantastiskt. Det är bara en stor skattjakt. Det tror jag därför jag verkligen gillar det när jag var liten. Jag gillar det så mycket nu också. Räddade Andor. Oh, han var en cool drake. Ja visst. Varsågod. Han har mitt igenom tips, de blir så förvånad. Man bara, okej. Oh, andra hållet först. Bababank. Kanten, den var lurig. Hej kompis. Bank. Alltså det känns som när man ska gå igång och leta för skatter som en grej liksom. Och så känner man mer och mer att det är ännu roligare när man vill springa runt så här. För att det blir verkligen, åh du. Det blir verkligen mycket, mycket mer spännande. Åh, det var hem. Nej, inte än. Vi ska springa runt lite igen. Det där är Asher. Asher. Det var ett coolt draknamn. Det är lugnt. Jag vet inte. Nej, kan du säga någon hemlighet? Okej, okay, ja men då vi klarar av, vi leder ner. För nu är det lite grann kvar i slutet så vi kan kolla, experimentera och leta runt och hitta lite coola grejer från den här grejen. Nej! Åh, skräp! Skräp, säger jag bara. Typiskt mig att ramla på den sist. Du, inget sånt där. Så, de blir fjärilar de där när man duttar på dem. Och hopp, yeah! Du, varsågod! Dutta. Och ta de här. Yeah. Du, håller du på med riktigt? Okej. Okay. Och dutta. Och dutta. Nej. Åh, gudars skymning. Så. Åh, Jesus. Hej, kompis. Ja. Sån är jag. Åh nej. Okej. Okay. Vi ska komma över dit nu då, för man springer runt. Hej kompis. Gud. Trilaton. Varför jag besegrar dem? Okej, okay. Låter bra. Jag får inte glömma bort de här, för då kommer jag glömma bort dem en ton nu. Där vill jag måste pröva kolla egentligen, men jag vågar inte. Jag blev feg. Feglir. Hör du? Vet du vad? Hadouken! Nej! Så då. Is i Ragnar. Yeah. Cooling. Hej Ragnar. Spyro. Tack. En del drakar trodde inte att du var redo. Men jag visste att de hade fel. Ja, vad härligt. Visst är jag redo? Redo för vad? Alla drakar hittade. Yeah! Superdup. För det här där. Man går runt. Okej. Men det är lugnt. Boink. Det är lugnt. Det är bara lugnt. Tackar. Yeah! Bank. Så, kolla. Vad är det här ute nu då? Vi skattade upp också. Okej. Hur kommer man till dem? Man ska komma upp på något sätt. Kanske, för jag för att man ska kunna ta satsen. Och ska man typ flyga. Då kanske man kan flyga upp till den. Det är som är tanken. Så det är så man får dem, den skatten där uppe. Ja. Men det gick bra. Det gick bra för oss. All right, det här var kul. Det var roligt. Gissa så mycket cash, så mycket skatter, hurra! Nu kan jag få det nästa värre nu, men det vill vi inte. Vi ser vi klara med det här området också. Men jag tror vi gör så att jag spelar in en till episod i... Jag har sett episoden här för det första. Så gör vi en till episod då vi går till den andra biten av den här världen. Och så sen så, när vi kommer till bossen och så får det vara sista för den. Jag vet inte hur långt det är, men det blir säkert så vi kan göra en till episod på det. Det tror jag i alla fall, det blir spännande. Tack så mycket för att titta, hoppas det var en rolig episod nästa gång. Det är jag som heter Anne och hej då!